en skrift om evangeliet och delar ut såna här. Vill du ha en sån? Jesus är den enda vägen till himlen. Utan honom hamnar ni i helvetet. Han älskar er jättemycket. Jag säger är du med kristen? Kärlek. Visar du andra människor att du är kristen? För annars så är du inte en äkta kristen. Jag ska läsa vad Jesus säger i Matteus 5:14-16. Ni är världens ljus. Inte kan en stad döljas som ligger på ett berg. Inte heller tänder man ett ljus och sätter det under skäppan, utan man sätter det på ljushållaren så att det lyser för alla i huset. Lyssna noga nu på sista versen här. Låt på samma sätt ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himlen. För att om du inte talar om till andra så andra får veta att du har funnit ljuset Jesus själv. Och så vet ju inte de det. Då är det så att du är självisk. Då tänker du bara på Jesus att du då ska bli frälst. Men du skiter fullständigt i att nästan alla andra människor går under och hamnar i helvetet. Så att du måste låta ditt ljus lysa för andra människor. Var ett ljus i denna mörka värld. Tala om till andra, predika att du har funnit Jesus. Jesus är Gud allihop, han är Gud, kom ihåg det, enda vägen till himlen. Sanningen, vägen till livet. Och om du gör en god gärning, till exempel ger några mynt till en uteliggare, så gör inte bara det utan säg, ja, som jag brukar göra, jag ger dig det här för att jag är kristen och följer Jesus. Och så i sitt hjärta så blir de nog glada och prisar Herren, förhoppningsvis. Men då har jag gjort mitt jobb i alla fall. Så var ett ljus i denna mörka värld.